Så där. Vi har då sista uppgiften här. 19 genom 3 är lika med 171 delat med x. Så jag börjar med att multiplicera med x på båda sidor. Så jag tar gånger x där och gånger x där så kommer de två att försvinna. Och så har jag 19 stycken x genom 3 är lika med 171. Sen multiplicerar jag båda sidorna med 3 så får jag 19x är lika med 3 multiplicerat med 171 och så dividerar jag med 19 på båda sidor. Delat med 19 delat med 19 så får jag att x är lika med eh, 3 multiplicerat med 171 genom 19. Ja, hur, varför räknade jag inte 3 multiplicerat med 171 direkt? Ja, det skulle jag kunna göra. Den här uppgiften så får jag använda min räknare. Så att jag kan ju räkna 3 gånger 171 och dela det med 19. Sådär, och få fram 27 som svar. Men det finns ett eh, om man håller på mycket med matte. Om man kan fler multiplikationstabeller än upp till 10. Så är det så här att talet 171 det är detsamma som 19 gånger 9. Så det här 171 det kan jag alltså dividera med talet 19. Så om jag tar 171 delat med 19 så går det 9 gånger. Oj, nu ska vi se. Nu ändrade den min miniräknare utseende. Det är här jag ska vara och hålla på. Så om jag tar 171 genom 19 så går det 9 gånger. Och 19 genom 19 det går en gång. Så kvar här har jag x är lika med 3 gånger 9 som är lika med 27. Så x är lika med 27. Så men i det här fallet så har vi ju räknare så då kan vi ju lika gärna räkna 3 gånger 171 delat med 19 här och inte hålla på och krångla till det så mycket.